Idag uppnådde jag 3 miljoner visningar på min kanal. Jag får ibland mail och sådana som skriver via YouTube och tackar för att nu äntligen förstod dem. Och då blev jag ju tacksam. Då blev jag ju sporrad till att göra fler videor om saker som jag kan. Sen är jag ju intresserad över hur går det till när man förstår egentligen. Tack så mycket alla ni som har tittat. Tack så mycket alla ni som har skrivit till mig. Jag fortsätter göra videor när jag har tid.